Mina damer och herrar, ladies egentligen. Vi har nu nått säsongens slut och jag måste skamset erkänna att tobaken är lite eftersatt i omvårdnaden. Ja, vad fan, man är ju inte mer än människa. Sedan vi såg sist så har jag hunnit fylla 40. Blivit matförgiftad. Och spelat på några sommarfestivaler med mina band. Ibland måste man få leva också. Eller hur? Men trots att det står tjuvskott och ogräs hej vilt i landet så kommer det ändå bli jävligt bra tobak. Det kan ni lita på. Nu har vi äntligen kommit till skörd. Om vi inspekterar bladen en aning så kan vi faktiskt ana små mognadstecken. Ser ni? Bladen skiftar lite mot gult längst ut på topparna på bladen. Det betyder att det finns goda chanser att tobaken kommer kurera fint. Nu kör vi. Jag börjar med att rensa bort de blad som ser allt för risiga ut. De med mycket lera på sig och de som har blivit förstörda av sniglar. Jag tycker det är för mycket jobb att försöka få de bladen rena. Jag använder fogsvans när jag tar ner mina plantor. Det tycker jag funkar bra. Jag klipper bort allt som ser ut som blommor. Blommor vill jag inte ha med upp i växthuset då det attraherar makalöst mycket löss. Så bort med blommorna. Jag låter en del av de stora tjuvskotten sitta kvar. Det blir snus av det med. Sen kan man faktiskt ha användning av skälkarna senare. Det får ni se sen. Skakar plantan lite i hopp om att visst oönskat skräp ska ramla bort. Den första frosten brukar komma i mitten av september ungefär. Börjar jag skörda nu så hinner tobaken hänga i växthuset i en månad lite drygt. Det borde räcka för att den ska hinna torka helt. Vi tar med oss plantorna och promenerar bort till logen. Då var vi i logen och det är dags att placera tobaken på operationsbordet. Nu ska jag göra de sista ingreppen på plantorna innan de är färdiga för upphängning. Till detta använder jag
Buntband 4,6 gånger 250 mm. Lite krokar av olika slag. Skruvdragare med en 6 mm träborr. Borrar man hål som är 6 mm så går buntbandet igenom utan problem. Och en mjuk borste. Vi börjar med att borra ett hål längst ner på stammen. Sen trär man igenom buntbandet genom stammen. Och sist så låser man buntbandet, men endast några hack in bara så att öglan är så stor som möjligt. Nu borstar vi av hela plantan, lite lätt. Överdriv inte här, det behövs inte. Jag har märkt att skräp som björknötter och så vidare ramlar av sig självt när plantan väl torkar. Så det finns liksom ingen anledning att stå och borsta sig själv till vansinne. Spar på krafterna och låt plantan sköta det själv. Jag har dessutom märkt att om man borstar för mycket och för hårt kan man skada bladen. Det är nästan som att bladen får svarta blåmärken som senare börjar tendera till att börja ruttna. Det är lite som med äpplen skulle jag säga. Så borsta varsamt och ta det manana. Nu plöjer vi oss igenom rubbet. Det finns 2 sätt man kan kurera tobak på efter skörd. Vad jag vet i alla fall. Den primära metoden jag kör på är att kurera på stam. Det innebär att man helt enkelt sågar ner hela plantan och hänger den upp och ner. Sen sköter den sig själv och man behöver liksom inte göra något mer. Den andra metoden är att kurera lösa blad. Den metoden är betydligt mer tid- och energikrävande så därför föredrar jag att kurera på stam. Men jag kommer lite senare i det här avsnittet i alla fall visa hur man kurerar lösa blad också. Då jag tvingas använda mig av den metoden då det ibland händer att enskilda blad ramlar av misstag. Man kommer liksom inte undan. Men även plantorna som jag fröodlar på kommer jag bara skörda bladen. Då jag inte vill ta in blommorna i växthuset. Så ni kommer få se den metoden med. Lite grann i alla fall. Det blev lite utrymme längst in i växthuset där det inte gick att fästa armeringsnät. Men jag såg att det liksom fanns en liten klack i takstolen längst ut, så där tänkte jag att det nog kan gå att hänga plantor med hjälp av pinnar. Då utnyttjar vi även den ytan. Jag hittade några pinnar i perfekt längd i en gammal vävstol som stod här på vinden. De blir nog perfekt.
Nu går vi ut och hänger de 12 första plantorna i växthuset, som lägligt nog är beläget mitt emot logen. Perfekt! Där uppe ska de hänga. Det är lite vingligt att stå på stegen i odlingslådan. Men det gick bra. Titta vad fint det blev. Jag är lite osäker på vilket avstånd man ska hålla mellan plantorna. Man är ju såklart nervös över att det ska börja mögla. Om man skulle råka hänga dem för tätt. Men det är nog ingen fara. Det finns ju massor av luft mellan bladen när bladen fortfarande sitter kvar på stammen. Nu hämtar vi fler stammar. Men kolla på den här lilla rackaren då. Vad kan ha hänt med den? Kan det vara potatissjukan det pratas om? Jag vet inte. Det här ser inte friskt ut i alla fall. Kanske du som tittar vet vad det är? Lämna gärna en kommentar om du vet vad det är för något. Den här rycker vi upp och slänger. Det är svårt att torka tobak. Det är faktiskt jättesvårt. Torkar tobaken för fort så kommer den torka grönt och det vill man undvika. För grön tobak smakar inte bra. När den väl torkat grönt så finns det inget mer att göra. Det är bara att kasta. Om tobaken istället torkar för sakta så finns risken att den börjar mögla istället. Om luftfuktigheten är för hög eller om bladen hänger för tätt till exempel, då kan det hända att den börjar mögla. Samma sak där, bara att kasta skiten. Det man vill är att tobaken ska torka lagom långsamt, i lagom temperatur och i lagom luftfuktighet. Det är den processen som kallas för kurering.
Jag drar igen gardinerna så att solen inte blir så direkt på plantorna. Nu har vi fyllt utrymmet utanför armeringsnätet och kan nu börja hänga plantorna i nätet. Då kommer de här krokarna till pass. Jag vet faktiskt inte var jag har fått dem härifrån, men de funkar bra. Krokar kan man ju annars göra själv. Bara böja till av någon stabil ståltråd. Under en lyckad kurering så skiftar först bladen över från grönt till banangult. När bladen väl blivit gula är liksom den största faran över. Då kan man vara ganska säker på att bladen sedan kommer gå över i brunt. Och då har man lyckats. I mitt tycke så är den här metoden mest safe. Att torka på stam alltså. Det är helt enkelt störst chans att tobaken torkar som man vill att den ska göra när bladen sitter på stammen under hela torkprocessen. Men vad som helst kan ju hända såklart. Ingenting är 100% säkert. Den här hösten kanske blir jättefuktig och då finns risken att det börjar mögla. Eller så blir den jättetorr och då torkar det grönt. Det vi kan göra är att be till tobaksguden att allting ska gå bra. Nu ska vi ta oss en titt på hur man skördar enskilda blad. Här har vi då en av plantorna som jag fröodlar på. Den bryter vi av alla bladen på. Och återvänder till logen. För detta behöver man en filt, helst zebramönstrad, och en mjuk borste. Vi börjar med att borsta bort allt skräp på bladen. Här tog jag ett blad som suttit långt ner och fått en massa lera på sig. En mardröm att göra rent. Det är här man får bestämma sig för om det är värt att borsta rent bladen som suttit nära marken. Eller om man helt enkelt bara kastar dem och går vidare med livet. Sen är det bara att fortsätta borsta av resterande blad. Resten av bladen gick lättare då det inte var någon lera på dem. Den här högen kommer successivt fyllas på vart efter jag fortsätter skörden. Alla blad som av misstag lossnar och som jag tycker är värda att spara lägger jag i den här högen. Jag lägger bladen mage mot mage och rygg mot rygg. Då blir det mer luft mellan bladen. Sen ska man minst en gång om dagen blanda runt i den här högen. Och det gör man för att förhindra mögel och röta. Bladen kommer börja svettas när de ligger så här på hög så att de kommer bli helt blöta. Så man behöver lufta bladen varje dag. Det fortsätter man med ända tills bladen nästan blivit helt gula. Successivt så kommer bladen börja gulna. Och då plockar man ur dem, ett efter ett, och så hänger man dem i växthuset där de kan torka brunt.
Slutligen så packar man in tobaken i filten som ett litet paket och transporterar den till växthuset. Här placerar jag paketet på ett torrt underlag. Man kan med fördel lägga paketet på en varm plats. Då kurerar det snabbare, har jag märkt. Jahopp, det var den dagen det. 60 plantor skördat på en eftermiddag kväll. Så det kan vi väl vara nöjda med, eller hur? Vi fortsätter imorgon. Ha det så himla fint nu och ta hand om varandra tills vi ses i nästa avsnitt.